Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Jag känner en slags inspiration. Jag tycker det är så fint här med löven som har fallit. Det är lite symboliskt, inte så jävla lämpligt. Men jag skulle vilja prata om min resa till uppvaknande. Och jag har säkerligen en väg kvar att gå. Men jag kan ju börja med att jag är alltid, om man ska prata politik, alltid tyckt att politik är så jävla tråkigt. Och 2006 så var det så att det var, vi hade något så här, ja, jag sökte jobb då, så jag var i samband med arbetslöshetsgrupp, vad ska jag kalla det. Och då var det en politiker, Socialdemokraterna i Hofors, som frågade mig: är du intresserad av politik? Jag bara, nej, inte ett jävla dugg. Okej, då sa hon så här: den där lampan som är där, om den går sönder, vill du att den ska lysa? Ja, om det är politik. För då ska kommunen, ja, fixa det och så bla bla bla. Men jag har alltid tyckt att det var så jävla tråkigt. Jag har inte förstått grejen. Så att från att, ja, men när man var liten så växte man upp och lekte och brydde sig inte så jävla mycket. Men sen så kunde man fortsätta att... ja, bara som vanligt, och ja, vuxna skötte ju det hela, heter det, om man fattar ingenting. Och sen så, när jag blev uppe i tonåren, och sen, ja, det var likadant där, men man var ju inne i det här, upptäcka musiken och så filmen framförallt, det var den som bara, jag höll på med det här i 20 år, så att, ja. Men i alla fall så, då gick jag in, ja, så kom jag in på gymnasiet, och så började man lyssna på mer, inte politiskt kan jag säga, men så på Ultima Thule och sådana här, det blev mer så här nationalistiska drag i sånt som, och jag brann väldigt mycket för Ultima Thule och deras kamp mot det här så kallade rasistkortet. Och men därefter så, ja, jag hamnade mer på min sida på metal och sådana saker. Och där, jag ska inte dra så mycket på det som inte kommit till uppvaknande där, men i alla fall summa summarum är det där att jag kommer inte att upptäcka någonting av intresse som har med samhället eller världen att göra. Sen så var det 2015, så var det min före detta kollega som pratade om New World Order. Och jag tyckte det var så sjukt. Och det är precis som alla människor när man pratar om 5G idag. Folk sätter foliehatt på en direkt. Jag bara, men det där kan inte stämma. Jag sa precis samma sak. Exakt samma sak. Och det gör väldigt många. Det tror jag, definitivt. Så att jag bara, du där blir för existentiellt för mig. Jag klarar inte av att lyssna på sånt här. Så jag bara avfärdar det och lät det vara. Sen året efter så började jag upptäcka Sverigedemokraterna. Och jag sa, vänta nu, men allt de säger och allt som händer i samhället. Det är flyktingvågen och hela skiten. Allt det där blev så jävla påtagligt. Så jag bara, men vänta nu. Jag vill ju ha lugn och ro i mitt land. Och det kan Sverigedemokraterna ge mig till en början. Och ja, jag fortsatte lyssna på dem. Jag gillade Jimmy Åkesson och körde hela med debitten. Och sen, ja, 2017, sen började närma sig valet och det var ett jävla liv på Facebook. Det var massor av vänstermuppar som tog bort det från Facebook, och det skulle bli tredje världskriget med Sverigedemokraterna i täten, och det skulle bli konstellationsläger och allting. De är helt bortkollade, och jag har, det här brukar jag tjata mig blodig på och återberätta, men jag i 15 års tid varit skeptisk till media och inte politiskt, men det var väl ett jävla oväsen. Så att jag sa att redan 2005, när Mikael Svullo tog livet av sig, så ljög media om hans död. Och redan där så har jag inte gillat media, för att man förvränger inte en människas död på det sättet. Man gör lockande rubrik på löpet och sen i tidningen står det helt annat. Där bara, nu, där. Så jag har burit med mig utan att vara politiskt. Sen märker jag, eller jag kom in på ett silverfat i samband med det där. Genom att jag vet vad de går för. Så att jag i samband med SD och valet 2018 så blir det, vänta nu, fan vad media håller på att trycka på här. Det är lika med det här valet nu i USA. Trump, de bara spyr ut, passar på liksom. Men det tar ju faktiskt fram till förra året som jag inser att media är styrda och ägda
av eliten. Den 1-procentiga eliten som styr och ser till vad de faktiskt ska hålla på med. Så att från 2017 till in på 2018 där på till valet och ja, ett val som är riggat. Ja, se vad man vill om det, men det är riggat här i Sverige. Och därefter så börjar man mer och mer inse att Sverigedemokraterna gör inte så mycket heller. De är en kontrollerad opposition, som Per sa igår till mig. Och det stämmer faktiskt. Och den kontrollerade oppositionen, för de backar på sina ståndpunkter. Jag insåg att de tappade väldigt mycket när de började skulle hålla på att prata om att göra om EU inifrån. EU ska inte existera överhuvudtaget i mina ögon. Och när man inte kan stå för någonting. Jag har ju lärt mig att okej, SD var ett bra startskott för mig att kunna gå framåt för att inse att något är fel. Globalismen funkar inte. Nationalismen är den som funkar i varenda land i hela världen. Men det är media som är styrda för att det ska bli polarisering och så vidare. Så att jag insåg det för, ja, någon gång förra året då, att det här funkar inte med SD och deras sätt att vara, tyvärr. Så att jag börjar mer och mer titta mer på konkreta saker, som till exempel Alternativ för Sverige, som verkligen står för någonting och verkligen det här ska vi göra, det här måste vi göra, och det här trycker de på hela tiden och de viker sig inte, och det är sånt jag gillar. Och även när, om man pratar om riktiga globalism eller den nya världsordningen eller New World Order, så ser man att George Soros finansierar olika flyktingvågor världen över och Black Lives Matter och allt det där. Det där är någonting som folk avfärdar det. De tror att, som Marcus Allard sa, det är ingen bosnisk kulturförening. Utan det är något mer, och det är liksom riggat, det är betalt, och Black Lives Matter är en riktigt rasistisk organisation. Och jag stödjer inte rasism. Och jag är så trött på att prata om rasism. För att likt en kund till mig på jobbet, han sa det att vi som kommer från olika länder, vi ska hålla ihop mot eliten. Inte skapa problem sinsemellan. Men det fattar ju inte. De här som inte har vaknat upp, de förstår ju inte. De tror att det här att jag är den onda, eller jag och Per på globalisering är den onda. Eller att vi som är uppvaknade, eller vi alternativa, det är vi som är de onda. Men det stämmer ju inte. Så att det har varit en häftig resa genom att jag trycker på det med George Soros, och nu det med Bill Gates och vaccinet, och allt det sammankopplade med 5G, allt som och chemtrails och allt som faktiskt. För nu har de gjort en jävla sprutt på det här. Det här med det är två linjer liksom, som drar på flygplan och tjocka som fan. Så är det olustigt alltså. Men summa summarum är väl ändå att inom 5 år så har jag ändå liksom varit väldigt intresserad och väldigt påläst. För att en av grundanledningen är ju att jag har barn. Och ja, att mina barn ska ha en bra framtid. Men samtidigt, genom att jag har egna barn, så vill jag att andras barn ska ha det bra. Faktiskt. Det är det som är hela grejen med det här. Det är därför jag gör det här. Och så att vi ska kunna, ja, leva ett fritt samhälle. Vilket inte är så aktuellt. Med tanke på att, ja, nu är samhällsnytt. Och Jesper Johansson gick ut nu med nyheten om att alternativa medier kommer stängas ner. Och Per pratade om det, om årsskiftet här 2021, jag vet inte hur länge globalister kommer existera. Och det är helt sjukt, de pratar hela tiden om yttrandefrihet, men vad fan är yttrandefriheten? Ja, den finns inte, därför att de har en agenda. Helt sjukt. Och därefter så, ja, så att jag har varit intensiv på väldigt kort tid, egentligen 5 år. Och jag kan hyfsat mycket, och jag tycker det är en häftig resa. Och ni som inte har förstått det här, och till exempel pratar man om chemtrails, 5G eller andra saker. Att flyktingvågor är riggare. Då är det foliehatten som är på. Men som jag och Per brukar tjata om, tar man det ut sammanhanget med hela allt det här New World Order, en sån stor jävla grej. Ska man prata om det, och ska man ta en liten del, då kommer foliehatten.
Du som inte är uppvaknad, du måste sätta dig in i helheten, se den röda tråden, se kopplingen mellan George Soros, Bill Gates, alla de här eliten, Wallenbergarna, hela skiten, allt som du har, att du, alltså den här buffén, det är bara att se. För att du kommer att få uppleva det, och då kommer du inse, wow, vilken jävla röd tråd det är. Nej, det är inget tråd, det är för fan en flod, alltså. En röd flod egentligen, så tjock är det. Så att, ja, är du inte uppvaknad, ta ingenting för givet och räkna inte med att bara för att jag säger en sak så är jag dum i huvudet. Utan du måste, för du så här, människan har funkat så, jag reagerade likadant för 5 år sedan. Så här, nej men det där kan inte stämma. Ja, men jag har precis bildat min uppfattning av en människa som pratade med mig i en halvtimme. Inte ens det räckte ju. Och jag tyckte att det här är så sjukt. Men en halvtimme, det är för lite. Man måste ta sig an lite mer, eller mycket mer för att kunna förstå. Men då ska man orka det också. För att, som jag och Per tjatar om, den dagen det smäller på här i Sverige till exempel, eller världen över, då kommer ni som inte har vaknat upp och gråta och förstå, wow, vad var det som hände? Ja. Och då kommer vi säga, tyvärr, vad var det vi sa? Och det är ingenting för att skryta eller någonting, det är bara, ni skulle ha lyssnat. Det är bara en vädjan och ja, vill man inte lyssna, okej, fine, men samtidigt så, ja. Kontentan blir ju det, det kommer skita sig. Så att fler måste vakna, men allt fler gör ju det, så att det är inte bara skit. Så att det här är bara en liten historia kring hur jag vaknar upp och håller på att vakna upp ännu mer och försöker förstå sammanhangen. För de människor som kastar foliehattkortet eller rasistkortet, de är inte insatta. De tror att det bara är på ett visst sätt. Man finner sig av vissa saker som det är. Men det är så sjuka grejer. Okej, vi är så här då. Avslutningsvis. Vi har 5G, vi har chemtrails, vi har massinvandringen, vi har islamiseringen, vi har pedofilnätverken i Hollywood, vi har pedofilnätverken bland Bill Clinton, Hillary Clinton, George Bush, Joe Biden, George Soros. Det är så sjukt, sjukt stort. Men ni måste sätta er in. Så, det var vad jag hade att säga idag. Vi hörs av. 1, 2, peace.